Hej. Kommer ni ihåg clownerna? Det var länge sedan man hörde någonting om dem. Väldigt aktiva under en period var de. Skrämde folk. Jag har själv aldrig stött på någon. Jag tror inte jag skulle bli rädd faktiskt. Det låter kaxigt, men jag tror inte det. Men jag förstår verkligen att folk blir rädda. Någon clown som dyker upp i en park eller en parkeringsplats någonstans. Går emot den. Smyger omkring. Det är väldigt obehagligt. Och polisen jagar, jag vet inte om de fick tag på någon. Men deras stora brott, det var ju att de skrämde skiten ur folk. Och det är inte bra förstås. Jag tyckte det var lite sådär småfestligt faktiskt. Men det är inte okej. Så frågan är nu vad som är farligast. Våra politiker eller våra clowner? Det är frågan. 41% av Sveriges kvinnor uppger att de är rädda för att gå utomhus själva. 41%. Tänk er. Det är ju en otrolig siffra. Och det beror ju på den ökande brottsligheten. Nu pratar vi inte om clowner utan nu pratar vi om sexualbrott till exempel. Den sexualbrottsstatistiken är ju bedrövlig. Jag tror inte Sverige har upplevt något liknande. Jag har väldigt svårt att tänka mig. Det låg under en lång tid på cirka 1-1,5%. Alltså 1-1,5% av kvinnorna utsattes för sexualbrott i Sverige. Det där var ganska stabilt under lång tid. Och sen gick det bara plötsligt jävligt snabbt uppåt. Så nu är det alltså mer än 3% av kvinnorna som utsätts av sexualbrott. Vad är det? 100-150 000 kanske? Så det här är ju skrämmande på riktigt alltså. Och det här har ju inte orsakats av klimatförändringen eller något sånt där. Utan det är ju en bedrövlig politik. Bedrövlig invandringspolitik. Fullständigt katastrofal. Som ett experiment har de latchat med den svenska nationen. Och visst, det är ju brottslingarna som gör att statistiken går upp. Men vi har fått fler brottslingar. Fler som är villiga att begå sexualbrott. Och jag tycker vi skulle ha en tribunal, en folktribunal. Där Fredrik Reinfeldt och Stefan Löfven fick ställas till svar. Så att tribunalen skulle bestå av vanligt folk. De skulle åka dit. Jag är övertygad om det. Det här är övertygande bevisning, tycker jag. Våra svenska politiker är ansvariga för det här. Tillsammans med folket i Bryssel. Den här söta koalitionen vi har mellan svensk politik och byråkraterna i Bryssel. Som har flödat kontinenten med immigranter. Sverige har varit, som ni vet, underbart vilja att ta emot många fler än vad de skulle ha behövt eller vad som krävdes av dem. Ja, de skulle åka dit. Vad skulle de få för straff? Ja, de skulle ju avsättas naturligtvis. De skulle betala böter åtminstone. Kraftiga böter. Jag tycker fängelse. Det här är allvarligt. Jag tycker det. Så, en folktribunal. Det är vad jag skulle vilja se. All right. Hej.